Nu ska vi till Sverige och branden i en industrilokal i Kalmar som nu på morgonen är under kontroll. Det är inte längre någon fara för allmänheten. Det var igår eftermiddag som branden började och giftig rök spred sig under stora delar av stan. Boende uppmanades hålla sig inne med stängda dörrar och fönster men nu har alltså den varningen hävts och bara ett mindre område är avspärrat.